Jag har hört att Kaleo han helt annars så gav röv i Gjörskvalet i samband med Hatirhalte. Kjallstår någon? Ja, nu vet jag inte om Lagmar hette röv för Hatirhalte. Han helt annars röv i samband med Morgon med SVR. Här är han ju... Det är inte att han skilte grannisk och stövna till det här. Det är att strugas för Kjallstår. Det är ju en också avhört utsök för honom sambandslagmannen. Men i halten av Lagmar borde det vissa att... Det är Kjallstårsfrug som är i Grönland är öda som hon inspirerade av Kjallstårsfrugen som är i Färgen. Här hemma styrs lag är ju så att säga ett övrigt att här är förutsko, sett vad attarna. Och i det kan du säga att han Kjallstårslagen där här vid det är den stövaren som Färgen har haft i en tredje år. Och det här ser ut här som är framstig, men han ser också att han kan inte låna vidare och finns i väldigt attestig. Och vant nu är att han att den grönländska tillgången till må inte stäcka här i förutsko. Så jag till helt helt försyn gång, helt försyn sustrui. Men huvudsmålet med Färjar och Grönland är väl att det har helt inte haft någon aktiva sambandslag som har bara stemoter. Kjallstårs inkjöp för Grönland. Det är alla flesta för Grönland som politikern säger. Vi vill ju ha ett fullt Kjallstår i Grönland. Och det här ögnas var täckade striden som kom och har brukt något av den förska. Men det är andra som har spilt det ut. Det har sagt att skulle vi inte. Så det här återlägger man kanske att haft inledning i östen om han kände sig lite grönländska.